Först och främst är det Ahmadi Religion of Peace and Light en ideell organisation med säte i USA som har 501c3 status samt kyrklig status. Med andra ord innebär det, och jag säger detta till Per Lundbäck och de svenska myndigheterna, att Ahmadi Religion of Peace and Light är en religion som officiellt erkänns av USA och som är befriad från att betala skatt enligt IRS, den amerikanska skattemyndigheten. För det andra har The Ahmadi Religion of Peace and Light medlemmar i församlingen över hela världen. Vi har lagligt registrerade säten, inte bara i USA, utan även i Storbritannien och i Europeiska unionen. För det tredje har vi blivit erkända av internationella människorättsorganisationer som en religiös minoritet som har mött och fortfarande möter extrema former av religiös förföljelse och diskriminering från olika håll i världen. Människorättsorganisationen Amnesty International har skrivit flera artiklar och inlägg om våra medlemmar i Algeriet som fängslades av Algeriets regering enbart på grund av att de var medlemmar i vår församling. De åtalades för deltagande i en olovlig sammanslutning, förolämpning av profeten sallallahu alaihi wa alihi och förtal av islams trosbekännelse och föreskrifter. Amnesty International var med i en av de mest kända arabiska tv-kanalerna, Al-Hurra, för att försvara oss och säga sin mening om vårt fall. Detta resulterade slutligen i att våra medlemmar släpptes från fängelset i Algeriet. Den europeiska unionens främsta människorättsorganisation, Human Rights Without Frontiers, publicerade en artikel om 13 medlemmar i The Ahmadi Religion of Peace and Light som fängslades och torterades i Iran enbart på grund av sin tro i vår religion. USA:s internationella kommission för religiös frihet har på sin webbplats publicerat biografier av medlemmar i vår församling som har förföljts på grund av sin tro. Medlemmar i vår församling har arresterats i länder som Irak, Egypten, Turkiet, Malaysia och många andra länder runt om i världen. Många andra människorättsorganisationer har erkänt det förtryck och de faror vi möter som en religiös minoritet och har gett sitt stöd.